morgon och välkommen till Lasse Bengtsson och maskhusbilden.se. Och var befinner jag mig nu här? Jo, på väg in i Travemünde. Dag 1 på vår Tysklandsresa, eller Tysklandstour. 19 dagar i Tyskland. Vi åker med en suverän båt. Nils Holgersson. Absolut den bästa båten någonsin åkt med på Östersjön. Rena kryssningskvaliteten. Vaknar klockan 5:45 efter en taskig natt. Eller varför, men både jag och frun sov väldigt dåligt här. Skönt i alla fall. Vi ska bege oss nu. Vi ska först köra ner mot Holland. Så häng med på det här spännande äventyret. Vi går in genom dörren. Vi ska först ner till Holland. Vi ska ner till Obelink och kolla och hoppa lite grann. Innan vi sen begör oss in i Tyskland igen. Så häng med på äventyret. Och så går ner på bildäck. Och även detta är högsta klass. Gott om plats. Helt så var jag tror jag inte har haft. Och där står några klasser väntar på oss. Vi ser om man har klivit kaffe till oss. Så, efter en 2 timmars tur är vi nu utanför Bremen. Och då regnats in i helskotta och blåst. Men nu är vi nog inne i stormens öga. För här är det fint väder plötsligt. Och då måste man ju tanka. Vad ska vi ta för någonting? Jag tror vi satsar på diesel, satsar vi på. Det brukar bilen gilla. Kör vi igen lite. Så här. Vi får man fylla tanken. Och var inne. Då har vi kört ytterligare 20-30 mil. Och en av de värsta stormarna på mannaminne drabbar just nu Nordrhein-Westfalen och Niedersachsen. De banar vindar upp till 38-40 sekundmeter. Men jag lyckades med hjälp av väderkartor ta en annan rutt. Vi slapp köra in igen till centret i alla fall. Så vi kör lite mer öster om stormen. Och då hamnar vi här på ett Autohof utanför stad som heter, vad det Senden tror jag det heter. Ja, Autohof Senden. Här ska vi in och se om vi kan äta någonting gott. Ligger säkert bra. Märker en kopp kaffe exempelvis. Innan vi kör vidare om sista 10 milen. Men först är det nog ett toalettbesök. Det står högt på listan. Om du inte redan är det, bli prenumerant. Det är helt gratis. Kostar ingenting. De ska ha pengar givetvis. Ja, det är ingen växel så jag får pinka bilen istället. Men kolla mackor här. Hemmagjorda snitslar, hemmagjorda frikadeller och OK-priser. 4 euro för snitselbrötchen. Mumsi. Ja, det ska bli gott. Ja, det är kul att gå in i en Autohofs sortimenten. Och det får gärna vara Sverige som en avdelning här borta som är betydligt trevligare än andra avdelningar. Ölavdelning. Ofta kan man hitta lokala ölsorter dessutom på den här ställen. Men det ser man inte ut att kunna hitta här. Veltin, Erdinger, Becks. Jag ska inte ha någonting ändå. Nu ska jag snart käka. Inget koffeinfritt kaffe så får bli en sån här stället. En kaka och vars en schnitzelbrötchen. Hemmagjorda schnitzlar. Det ska bli gott hoppas jag. Tack för att du kollade. Och nästa avsnitt då ska vi vara i Holland. Vi besöker Obelink, Europas största campingbutik. Så kolla in det.